Fotbollsmorgon present.
Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon, hjärtligt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. 12 september är detta datum och det är vecka 37. Och här sitter jag tillsammans med mina goda vänner. Som jag ändå vill säga att ni är, inte bara arbetskamrater. Och vi sitter här och gör vårt 300:e program. Mm. Tankar kring det, Jesper? Bara ta in siffran 300. Ja, det var ju nära att det inte blev något. Ja. Det har ju varit lite tekniska problem här på morgonen. Strul med nät och annat. Men nu är vi igång och det känns ju alldeles utmärkt att få fira detta tillsammans med er två. Ja. Vad tänker du? Nej, men om man orkar tänka så är det ju svindlande. Vilken vansinnesproduktion det är. Att vi liksom sänder ju hela tiden. Mm. Det är ju väldigt ofta det är fotbollsmorgon och nästan lika ofta som det inte är fotbollsmorgon. Ungefär. Ja. På ett dygn. Ja, men så är det ju. Det är ju så, saker som sticker ut som jag kan tänka är väl, det är ju klart att jag har känt Jesper väldigt många år. Mm. Han dök ju upp som en frisk fläkt i ett program som vi hade som var 08 fotboll här hemma på Dobb. Mm. Jag har ju vetat att han, vilka fotbollslag och sådär han håller på. Och så säger han att han inte håller på någonting i England, men det vet jag att han gör. Nej. Men att du hatar danskan så mycket, det hade jag ingen aning om. Nej. Det är väl det som man kommer ihåg från de här 300 avsnitten, att ditt hat mot dansken är ju större än mitt mot, för jag hatar ju inte norrmännen, jag bara tycker de är jobbiga. Men jag hatade lite tron på Danmark i förra mästerskapet, att det blev att de seglade upp som någon form av, något form av monsterlag. Det köpte ju inte riktigt jag, och där fick jag ju rätt. Ja, ja. Men, agget mot Danmark, är det så stort? Ja, kanske. Men jag tror att det är, du överdriver en aning där. Men jag har absolut inget lag i England. Vilket lag skulle det vara som jag håller på i England? Arsenal. Nej. Jo, du har väldigt Arsenal-aura. Nej. Jaha, okej. Ja, det har han ju. Nej. Osar Arsenal när han kommer gå under på gatan. Men bland trollen, vad blir du ofta anklagad för? Jag tycker inte jag blir så ofta anklagad för det. Något måste man säga. Många som tycker att jag föraktar Liverpool, men det gjorde jag förut. Men jag gillar ju Klopps bygge faktiskt, även om det är en liten dipp just nu. Men jag gillade ju Ljungberg när han var, och Henri är min absoluta favoritspelare genom alla tider tillsammans med Zlatan. Men jag har absolut ingen sympati där. Det måste jag ändå hävda. Hörru du, en underbar morgon vi har framför oss. Vi har ju Sveriges enda doktor med oss. Bombay. Mm-hmm. Det var härligt. Ja, det var fint att ringa upp honom. Kalle Kutta. Den låten hatar jag. Ja. Alltså överallt på denna jord. Ja, vem gör inte det? Robert, kanske. Du gillar den? Jag lät min mor sy upp 2 matchande turbaner. Och med ett sidenband och en stor plastädelsten där fram. Och sen så köpte jag och min kompis Mattias matchande pyjamasar. Och sen var vi Dr. Bombay och hans dansare på en skolavslutning. Ja, men vad fint. Ja, så det var det. Var, blev den bra, utstyrseln? Ja, men det blev likt. Mm. Lite rasistiskt, men också likt. Körde du blackface? Nej. Lite grann? Kanske. Det är preskriberat. Det var ju så trist att han hade ingen koppling till Indien överhuvudtaget, va? Han var dansk. Just det, så var det. Dansk jävla. Du ser dem överallt. Vi, i min familj så har vi en släkting. Han heter Göran. Mm. Och hans liksom mission här i livet har ju varit att kidsen ska lära sig den här låten. Mm. Så att jag har ju typ hotat med indraget lördagsgodis. Mm. Om någon nynnar på låten. Är det Görans kall i livet att dina barn ska lära sig... Mm. Ja, fan vet jag hatar låten. Ja, vilken härlig man. Ja. Nu ska vi också göra vad vi kan. Ja, verkligen när de är här. De kommer inte komma hit. Nej. Den här morgonen vi har framför oss är det som sagt var Max Bell. Mm. Och sen så har vi med oss the hardest working man in business. Lund Olof. Mm. Exakt. Och sen har vi med oss, sen har vi med oss Jonathan Unge. Det är häftigt. Ja. På nytt. Ja, vilken fin människa. Och det är också en lista. Robin har en lista, det vill man inte missa.
Sen så ska vi prata med en riktig succétränare. Det spelades ju derby mot Djurgården i söndags för Hammarbys del som de vann. Och det är Pablo Pirones Arce som ska vara med oss. Just det. Så det rullar på ett med... Ett av fotbolls-Sveriges bästa namn, tycker jag. Mm. Tycker du det? Ja. Hans bror Oscar Pirones Arce och jag spelade samma fotbollslag. Lidingö, va? Mm. Det är lite sämre, men det är fortfarande väldigt bra. Ja. Ja, du tänker Pablo, du, all right, du är ganska enkel sådär. Bara för att det är något utländskt klingande namn så blir det mycket finare än så. Men säger man verkligen Arce? Vad säger du då? Arce. Kanske, vi sa Arce i laget. Ja, det var så. Mm. Ja, vi får kolla då. Arce. Ja. Ja, men vad fan, det här med uttal. Nej, ja, alla, jag är ju rusen. Ja, men jag vill bara höra vad det är. Ja. Nu ska vi ta oss då till Sveriges enda läkare. Doktor. Vilken... Och, det hade varit rysare om det vore så. Att vi bara hade en läkare här landet. Men, vi, men enda riktiga. Ja. Men för att inte Jesper ska bli arg då på... Då tar sig tid för det här. Uttalet det klok. På honom då. Så säger jag hjärtligt välkommen till fotbollsmorgon. Max Bell. Så att det inte blir något tjafs här från sidan om hur det ska uttalas. Sveriges som sagt var enda riktiga läkare. Och så här är det. Att igår kväll så dök nyheten upp att franska landslagets och Juventus superstjärna Paul Pogba har torskat för dopning. Det är okej med båda. Tack. Han riskerar nu att stängas av upp mot 4 år. Det är ganska lång tid. Mm. Och många tror ju då att karriären är över för honom i det här läget. Det ska sägas att det var en spelare i den italienska ligan som åkte fast för exakt samma preparat och samma, ja men, hela grejen. Och det blev 4 månader till slut för den spelaren. Så att det är inte liksom slaget i sten att det kommer bli 4 år. Men, however, det är en fotbollsspelare som dopar sig. Och det är ju i andra sporter vi ser så här aktiv dopning med, ja men, bloddopning i cykling och det är massa annat som man stoppar i sig. Men fotbollen har varit relativt förskonad från... från dopningsskandaler. Eller så är det bara nedtystat. Mm. För det borde egentligen vara fler som dyker upp, tänker man. Men det Paul Pogba har tagit, då är då testosterontillskott. Och för att svara på vad det ger för effekter så är det klart att vi pratar med en läkare. Och Max, det här med att, att man trycker i testosteron i kroppen, vad ger det för effekter? Ja... Hör ni mig förresten? Ja, vi hör, dig. Vi hör dig. Fan vad bra, för de här lurarna är lite weird. Men okej, se till om det blir, låter konstigt. Jo, men testosteron är en anabol steroid. Och det man vill åstadkomma med att ta sådana preparat är att öka då det som namnet antyder, anabolismen. Det vill säga byggnad av muskulatur. När man är sjuk och som en hel patient som ligger hos mig länge på intensivvårdsavdelningen, då är de ju motsatsen, då är de katabola, för då är man är i ett stadium där man bryter ner muskulatur och fett och bindväv för att skapa liksom energi för att läka kroppen. Men så när man är under den uppbyggnadsfasen och vänder där på intensiven och börjar bli piggare, så går de över ett anabolt stadium utan tillskott av testosteron eller tillväxthormon. Men jag antar att jag reflekterar över det du säger, David, att det är ganska få relativt sett idrottsmän som spelar fotboll som åkte dit jämfört med många andra idrotter. Och jag tror att en delförklaring är kanske de gamla Juventus Lab-skandalerna för jättelänge sedan och Milan Lab. Alla de här italienska liksom i princip institutionaliserade dopingprojekten de hade där på 90-talet. För de var ju liksom, de var ganska etablerade ju, och de hade ju faktiskt skadade spelare som kom tillbaka otroligt fort. Vi snackar ju så här korsbandsskador, och de var tillbaka på plan efter liksom 8 månader. Och jag tror väl att Polle som är med honom har också, han har varit skadedrabbad på sistone, eller hur? Han pajade liksom någon menisk där direkt han kom från United till Juventus, och sen var det massa muskelskador på muskelskador, massa skit liksom. Så att jag antar bara att han har använt testosteron för att snabbare återfå liksom full muskelkraft för att kunna prestera. Och sen är min reflektion annars att fotboll är ju en ganska härlig sport av det skälet att du kan liksom inte dopa dig till så jättemycket framgång. Alltså det är inte som Tour de France liksom, där om du kan prestera mer liksom när du ligger och pumpar på hojen så kommer du vinna, utan
här är ett lag som ska synka och du ska ha tekniken och du ska ha liksom spelförståelse och allting. Och det tycker jag tycker det är väldigt befriande att doping inte spelar så stor roll. Mm. Men å andra sidan så sitter de ju i sina jävla kylbad och termobrallor och de struntar i liksom öl och all skit de är beredda att göra för att komma den där lilla millimetern framför konkurrenten på högerbacksplatsen. Kan det vara, då känns det som en väldigt mycket lättare att dopa sig i så fall. Ja, alltså men du är väl helt rätt. Alltså, det har ju pratat om förut någon gång. Så här, om alla spelare ökar sin prestation med liksom 1,2%, så om ett helt lag gör det så måste det vara väldigt gynnsamt för prestationen. Men jag tänker ändå bara att jag tror att en förklaring är liksom att dels är det dopingkontroller och dels är man, blev man ganska tror jag, påverkad av det som hände på 90-talet där Juventus Lab och Milan Lab och alla de här stora italienska klubbarna åkte dit så det bara small om det liksom. Och så tänker jag att de har lite ersatt det. Jag hoppas i alla fall. Alltså, jag är kanske bara dumnaiv och alla dopar sig och lyckas undgå liksom vardagskontroller. Alltså testosteron, det åker man dit för. Alltså han hade metaboliter i kroppen han inte ska ha. Så jag vet inte. Men det är klart att har ni sett löpmeter på Newcastle förra året och sen förra året? Eller förra säsongen och sen förra säsongen? Nej. När hela laget så här ökar liksom löpkapacitet med, jag vet inte, från att så här löpa tredje minst i ligan till att löpa absolut mest. Då blir man lite så här, hela laget, otroligt av Eddie Howe och medarbetare. Tror du att, är det här på inrådan då från någon läkare eller är det någonting som Pogba löst vid sidan av? Gud, ingen aning alltså. Verkligen, jag tänker att det där kan födas absolut hos någon läkare som vill visa att han är superbra på att få honom tillbaka rehabet snabbt. Liksom. För det är väl det som är grejen med doping ändå i fotboll, att du kan ju helt klart få snabbare rehab efter en skada. Där kan det verkligen ha effekt, liksom. Det går inte att snacka bort. Men jag vet inte, Jesper, det kanske är Pauls brorsa. Eller någon shaman som har inte rätt. Who knows, liksom. Men rent generellt, om man tänker just som dopningklassade preparat. Hur stökigt är det att ta testosteron? För fakta är ju att för män så avtar ju liksom testosteronnivåerna med åren. Och om man liksom fyller på med det så kanske man får lite mer, ursäkta slarvigt uttryckt, hetsiga fotbollsspelare på plan. Men skulle det, för det finns ju så här testosterontillskott som det pratas om, eller med såna här tabletter folk kan ta för att öka på. Alltså inte som man kan köpa liksom i affärerna. Alltså hur mycket ger det liksom det där med att man tappar testosteron som fotbollsspelare för träning och... Jo, men det påverkar säkert en del. Jag tror bara att de här legala tillskotten som annonseras kring, och det kan man säkert se i närmsta så här gymbutik, att de har liksom något som heter testobooster och sånt. Det är inte testosteron, det är väl liksom en del andra tillskott som man tror sekundärt ska öka liksom luteinproduktionen och därmed testosteronproduktionen. Man ska liksom få igång den hormoncykeln lite mer. De är inte så bra, de där preparaten. Jag tror inte de gör så mycket på marginalen, kanske lite, men det känns som att det där är ganska mycket en hoax liksom, som mycket annat i hälsokostbranschen. Inte allt kanske, men så jag tror att fotbollsspelarna blir äldre, precis som alla andra som blir äldre, får liksom träna mer och smartare istället mest faktiskt. Men skulle det kunna vara ett sätt att förebygga skador att upprätthålla liksom en testosteronnivå i kroppen? Frågar du åt en kompis nu eller frågar du åt Paul Pogba? Nej, men varför de gör det? Alltså varför, alltså så här, nej, men... alltså, om man tänker att testosteronet går ner och att, liksom, att man blir då inte lika anabolisk i, liksom, i sitt system. Det som bygger upp styrka, återhämtning och sådana saker. När man tappar ner då, är det så att man kommer bli inte lika bra? Alltså om man kan fylla på det så kan du bibehålla en högre nivå av träning och styrka? Absolut, absolut är det så. Det är alltså så här, testosteron, att ta testosterontillskott eller andra anabola hormoner som sekundärt påverkar testosteronproduktionen är behäftat med en del risker. Det är liksom, det kan minska ditt sexlust och krympa dina pungkulor, och det kan minska ditt libido,
Men det kommer också att det är inte helt riskfritt tycker jag. Men om man får större muskler så tar man gärna det. Hej, precis. Pressbilderna. Men jag tror faktiskt att det är så att om fotbollsspelare hade fri tillgång till bra expertis från läkarteam och så var det så här, just när du är skadad, då får du ta de här preparaten, då skulle vi ha se snabbare rehab, absolut. Och äldre spelare skulle ha liksom, ni vet ju också att det finns del spelare som så här, de får sina första muskelskador när de är så här 28 och sen är de liksom aldrig riktigt tillbaka. De spelar inte 40 matcher en säsong i Premier League utan de spelar 18 matcher liksom. Och det är absolut en del av den vanliga fysiologin som människor har liksom. Jag har ju sett då Armstrong-dokumentärer och sånt där. Jag förstår verkligen inte samma typ av sport. Men där kortfattat och hisspitchade om den där grejerna är ju att alla var dopade. Alla. Ja. Om du gör en överslagsräkning, Max, hur många tror du... Det finns ju en handfull elitfotbollsspelare som har Onana och nu Pogba och sånt där. Hur många tror du medvetet har dopat sig? Alltså hur många fler har alltså, inte åkt fast? Eller är det färre? Nej, det är svårt. Folk har åkt fast. Sen är det nog, men jag tror att mörkertalet är ganska stort. Alltså jag säger det, jag är kanske naiv. Men jag tror ändå så här. Det är två saker sanna samtidigt. Fotboll är en sport som är unikt relativt sett olämplig för doping. Det finns så mycket annat som är viktigare. Men med det sagt så är det klart, som du var inne på Robin, att hej, kan jag förbättra mig själv genom att ha blåa glasögon när jag går och lägger mig på. Ta bort det blåa ljuset eller något annat trams. Eller nu ska jag äta grishjärtan. Och få ner. Det är klart att folk, det är nära till hand att de dopar sig. Så att givet, jag vågar inte spekulera alls i om det rör sig om 5% av elitfotbollsspelare. Eller 3% eller 15%. Ingen aning, men det är klart att det förekommer. Och alla kommer inte åka fast. Har du någon koll på ungefär hur många fler som... det kanske är det du svarar på kanske. Nej, jag fattar frågan. Hur många som tar doping kontra hur många som åker fast i övrigt? Ingen aning. Nej. Kanske vet någon så här från Vada det. Men det är faktiskt en bra fråga. Är det så att det alltid är en multipel på 3 liksom? Vi missar. Men det kanske är så att de har ju väldigt täta kontroller. De har kontroller off-season. De har kontroller liksom. Och om du inte är... Om Vada kommer ett nedslag på Brightons träningsanläggning och du är inte där för att du är sjuk den dagen, då kommer de liksom se till att då missas inte, du är liksom inte, då har inte du missat kontrollen, du har bara hoppat över den för tillfället, då kommer de söka upp dig liksom i hemmet eller whatever. Så jag vet, men så sa de inte Tour de France också. Jag vet. Var ju påsar med kiss på låret och grejer liksom. Ja, men Lance var ju riktigt, han var ju riktig fullblodspsykopat alltså. Ändå mer psykopat än de flesta fotbollsspelare på så. Kanske. Det man vet är, det var ju det Rio Ferdinand åkte dit på ju. Uh-huh. Han missade ju en dopningskontroll och gjorde det tillräckligt många gånger så att han blev avstängd, har jag för mig, från spel. Exakt. Och det var ju liksom som ymereskt. Det var ju inte fast så att han hade dopat sig, men han hade inte kommit till dopningskontrollerna. Så att ibland gör de ju på träningsanläggningen, men sen är det ju dopningskontroller direkt efter matchen också. Jag tycker att det är spännande, för man tänker så här att om man blir skadad så kan man kan ju operera någon. Alltså man kan göra ingrepp som egentligen är fusk. Men om man tänker då att om någon har de här återkommande, men ta Reece James till exempel. Han går sönder hela tiden, det är 2 säsonger nu han har haft liknande skador. Och säsongen innan det så spelar han över 45 matcher liksom, och det var inga konstigheter och innan det. Men han har ju börjat få massa skadeproblem. Då tänker man så här, okej, om han då hade fått testotillskott, alltså fått hjälp med anabola tillväxten och liksom kunna bli skadefri då. Då skulle man kunna säga så att det här är en del utav en behandling. Alltså om man tar med penicillin eller vad fan det nu är. Att man ska kunna komma dit. Men är det fortfarande betraktat som att man fuskar då? Alltså vad är dopning? Alltså det skulle man kunna säga så här. Nej, det här är så, den här spelaren har så mycket problem med bristningar. Vi måste komma till det. Vi måste skriva ut det här för att komma till rätta med det. Ja, nej men alltså det är faktiskt det där är en grej som filosofen Torbjörn Tännsjö tog upp någon gång för jättelänge sedan. Han tyckte liksom skulle ha ett vanligt OS och sen ett OS där det var så här fri doping. Ja, då skulle det bara, men då blir det blir nästan så här F1-cirkus liksom, att lag så här AstraZeneca tävlar med sin sprinter och pumpar i hen hur mycket som helst. 100 inte, meter på 5,30. Visst har du en poäng i att alltså så här,
Jag snackade någon gång med en svensk lagläkare som berättade att de flesta brittiska lag då i högsta divisionen i Premier League, de har egna operationssalar. De har egna MR-kameror för att kolla knät snabbt. De har egna operationssalar, de har egna ortopedkirurger. Tydligen egna upplag då antagligen. Och det är ju, det har ju inte klubbar i liksom allsvenskan. Eller i nästan någon annan liga tror jag. Jag tror inte klubbar ens typ i Bundesliga har det. Och det är ju redan en slags ekonomisk doping. Och vad, det är klart att nästa steg att säga så här. Ah, men Reece James, han har så jäkla mycket muskelproblem då. För att han ska vara optimal vård. Ska vi ge honom en testokur under den här första rehabtiden för att liksom, och sen göra ordentliga muskelmätningar. Jag förstår att det är helt relevant. Vad är det som är så magiskt med att just testosteron är doping, medan att ha världens bästa ortopedkirurger ett telefonsamtal bort inte är samma typ av fusk. Det kan man ju diskutera. Men det har väl att göra med de här tidigare liksom extrema vinsterna i till exempel sprintlopp, när det är bloddoping, långlopp, ja, ni vet, liksom hela John Myhle-grejen där. Så att det är knepiga frågor, tycker jag. Du, innan vi släpper dig, så är det så, Argentinas landslag hade alla egna oxygentuber med sig till bortamatchen mot Bolivia i La Paz, som ligger på 3637 meter över havet. Hur mycket hjälper det i förberedelserna när man ska så högt upp i bergen och spela? Ja, oxygen är känt i Sverige som syrgas. De hade syrgastuber. Syrgashalten på 3000 plus meter i La Paz är ju lägre. Och jag kan inte se faktiskt fysiologiskt att tillskott av egen, så här, de kliver ut bussen liksom med varsin personlig syrgastub, att det hjälper ett smack när de väl kör matchen. Jag undrar om inte det är till och med tvärtom så att, klart, de hinner inte ställa om. Ni känner till konceptet högutsträning, right? Det är att man utsätter kroppen för en låg syrgasnivå och då börjar kroppen producera 2-3 dpg som är ett enzym som gör att liksom, blodkropparna släpper syre lättare, så man vänder sig helt enkelt. Och när man sen kommer ner på låg mark så är man liksom, det är man som att man är bloddopad fast man inte är det. Det är säkert tillåtande doping. Men att man då ger extra syrgas till de argentinska spelarna precis före match, kan inte jag fatta att det kommer hjälpa särskilt mycket, för att sen ska de maxprestera på 3600 meter och då har de inte syrgastuber på sig. Eller? De kutade runt med syrgas under matchen, ja, men då skulle det en liten diskret liten näskantarell med syrgas. Det skulle kanske funka. Men att puffa lite syrgas innan de kliver in och ska spela, det verkar vara helt onödigt. Trams. Det tror jag bara bullshit. Härligt. Vad härligt att ha med dig. Vad bra med dig. Mycket trevligt. Och vi hoppas att vi snart ses och hörs igen. Om inte annat så ses vi på arenan den 18:e klockan 19:00. Stämmer. Ja. Ha det gott. Peace out. Detsamma. Ha det bra. Hej. Eller vad sa jag? Nej. Vi behåller lurarna i. Därför att vi ska ta oss till, som sagt var, den hårdast arbetande karn i vår bransch. Han är överallt. Om man inte är i Australien så är han i Solna. Om man inte är där så är han någon annanstans. Eller sitter han och vinner frågesport. Eller skriver krönika i DI. Eller, ja, ni fattar. Han slutar inte att jobba, denna kar. Eller skriver böcker. Eller håller föredrag. Och så vidare. Cyklar mycket också. Cyklar mycket. Och det poddar. Poddar. Men så här är det. Med cykling är det rätt roligt. Därför jag pratade med honom om det för 1000 år sedan. Och det är ju hans lilla vardagsmotion. Det är därför han alltid ser smal och vältränad ut. Utan att vara frekvent besökare på gym. Nyckeln är cykel. Men han är också från Skåne. Så att han har cyklingen i generna. Just det. Han kanske är dopad. Ja. Varje morgon han känner baksidan. Ja. Tar en liten test och spänn. Ja. Okej, så är det. Men i lördags i alla fall så var det så. Då sa alla att nu är det 5 finaler kvar för Sverige. För att kunna ta sig till EM. Det blev seger. Nu är det 4 finaler kvar. Och den första då är ikväll. Utav de 4 som är kvar. Vad sa du att? Där har vi då såklart på plats Olof Lund. Och nu är han med oss. Och jag tror att det ser ut som att han sitter... Skulle kunna vara på Friends redan nu. Så fall är det helt enormt vad tidigt han är på plats. Det är därför han alltid får bästa platsen. God morgon, välkommen till fotbollsmorgon, Olof Lund. Är det på Friends du är? Nej, jag är på TV4. Jag precis att med en nyhetsmorgon och pratat om EM-kvalet. Ja, just det. Det är ju kväll, ja. Är du sprallig inför matchen? Är du förväntansfull? Ja,
men det är väl den här blandningen av att det ska, man ser fram emot att det ska ske, och också nervositet att det kan vara över. Jag är ju gammal nog och både minnas Tommy Svenssons dagar med två missade mästerskap, och framförallt så stal ju Lars Laban Arnesson hela min barndom genom att inte ta Sverige till ett enda mästerskap från 78, och sen då till slut 1990 med Olle Nordin. Så att jag är märkt av de åren. Sverige har ju inte missat DM på 2000-talet och ändå gjort några VM. Så att det vore trist att missa ett mästerskap till för svensk del. Hur känns det om man börjar stanna med Janne och Peter, att det här kan verkligen vara sista matchen som de går in som förbundskaptenspar i skarpt läge? Om du ska börja liksom göra någon form av runa kring liksom deras tid, hur ska det låta? Ja, vi redan ska göra en runa. Nej, men de hade ju en fantastisk inledning, och sen är det ju på något sätt någonting. Det är väl, man kommer inte från att det är när de här lite äldre rutinerade spelarna har jobbat klart, och jag menar Max Berg och Sebastian Larsson, och de ja, kanske inte hade hållit i landslaget länge, men det blev ju liksom något som skakade till där. Även om man vann mot Spanien så har det ju ändå varit lite tyngre efter den Ukraina-förlusten, och jag tror att det är 17, nu är det väl 18 tävlingsmatcher och väl 8 segrar då. Så att många förluster, ett missat VM i Qatar ur Nations League och pressat läge i EMK. Så att det är klart att det suddar ut mycket av det positiva de gjorde de första åren. Det får man ändå säga om man nu skulle missa EM. Vid förlust ikväll då, eller oavgjort för den delen, då är det ju kört. Tror du att de kastar in handduken redan nu, eller spelar de klart kvalet? Jag är övertygad om att de kommer vara kvar minst så länge att att det är även liksom, inte i teori, alltså det är verkligen helt kört. För även om de förlorar så kan man ju ändå leka med tanken att Österrike förlorar mot Belgien, och så förlorar de mot Azerbaijan och tar bara en poäng mot Estland. Alltså det kommer inte vara över. Men det är väl många runt omkring landslaget som kommer kasta in handduken. Och jag tycker det nästan känns redan nu. Man märker att engagemanget kring landslaget är inte så stort. Och bara ilskan kring när Martin Olsson blir uttagen, att han blir någon slags symbol. Att det finns en trötthet kring landslaget under Jan Andersson. Och ja, det får man ju acceptera att så är. Att det är rätt brutalt på det sättet. Men jag tror inte de ger upp förrän det är helt kört. Och därför tycker jag att det piggar upp lite här att han två matcher i rad ändå väljer liksom rätt elva. Och det är inte rätt elva utifrån att hela folket vill ha, utan det är ju spelare som faktiskt presterar i sina klubblag som tas ut i den här startelvan, och inte spelare som lever på gamla meriter. Det gör ju att när jag ser den här startelvan, som har ju avslöjats då från Sportbladets sida, är det väl att det blir en förändring i att Albin Ekdal kliver in för Gustafsson. Då kliver jag in med inställningen att det här är en bra startelva, och då känns det på förhand mycket bättre också att ta sig an matchen. Jag förstår det. Jag tycker det är häftigt att de satsar lite offensivt, att hela den kvartetten är kvar på banan. Man kör med Joker, så inte gör som man spelade i Wien med Kulusevski på topp. Sen kan man ju alltid skrapa på ditt resonemang om spelare som spelar i, finns det ändå några som inte spelar i sina klubblag jättemycket. Och Emil Forsberg, Robin Olsson för att ta två exempel. Men det som jag gillar att han vågar offensivt. Man var lite orolig för hur funkar Linus Wahlqvist, Kent Sema mot ett bättre motstånd. Jag tyckte inte heller Isak Hien så helt stabil ut mot Estland. Det är väl mer där oron kan känna att det kan straffa sig. Plus att Österrike har gjort det väldigt bra mot Sverige ofta, och känns det någonting i det österrikiska spelet som inte riktigt passar Sverige. Men jag tror Sverige är stärkta av 5-0. Hade de vunnit en knapp seger i Tallinn hade det varit en helt annan sak. Jag tror publiktillströmning, att det nu är närmast över 40 000 åskådare, det kommer också lyfta laget. Du nämner Martin Olsson som symbol för den frustration som finns. Upplever du att den där frustrationen har läckt in till spelartruppen någonting? Och i så fall, alltså, hur har det påverkat? Jag tror inte att den har läckt in
jättemycket till spelartruppen. De har ofta en förmåga att på något sätt isolera sig. Det är klart att det är enstaka spelare. Jag tror att Alexander Isak behövde göra det där målet. Jag tror att han har varit lite pressad kring att inte göra mål. Och att det finns väl olika liksom, spelare som lider av någonting. Men det blir ju ibland så att en spelare kan symbolisera någonting. Just Martin Olsson då, som att han kommer in i truppen. Att folk hetsar upp sig över det och vill ha in Noah Persson som inte ens platsade i U21-landslagets premiär. Det blir liksom, och det symboliserar ju ändå väldigt mycket den frustration som finns kring Janne Andersson och landslaget. Det kommer inte ifrån att, sen är det säkert så att på ICA på Lidingö så är säkert folk vänliga mot Janne Andersson. Men det är uppenbart att det finns liksom en otrolig, ja men en trötthet kring den här försiktighet som Janne Andersson ibland visat. Eller hur han drar sin statistik, ja det här körsbärsplockande med statistiken. Att vi nu har 7 av 9, segrar i 7 av 9 senaste matcherna. Du nämnde ganska roligt där efter Estland, om det har varit en tight match eller stor seger, och om man då blickar tillbaka lite grann, nu är det inte ett mästerskap vi ska gå in i, men det är ändå 4 avgörande matcher. 1990, kommer du ihåg när vi mötte Finland tror jag på Råsunda och vann jättestort, alltså den där hypen som blev att nu har det vänt, nu är vi på gång och alltihopa. Liknande liksom tendenser fick jag efter 5-0 mot Estland, det blir så jäkla glatt. Snarare, alltså det är ju egentligen skitsamma hur det ser ut i matcherna nu, utan det är ju att ta 4 segrar. Alltså att man blir lite lurad inför den här liksom. Håller med om det delvis, och inte minst huvudstadsbladet krönikör Jonas von Wendt tyckte att vi svenskar var patetiska som firade som om de hade nått VM-final. Jag tycker inte riktigt det är korrekt. Sen 1990, det var ändå en träningsmatch mot Finland. Det här var ju ändå en tävling som att Estland gjort det bra mot till exempel Österrike. Jag tycker ändå att det satt ihop på ett annat sätt laget, och att man fick målen och att man får rätt tidiga mål. Det är inte ens som ett tag sedan Sverige dödade en match i första halvlek, och på det sättet alla, det är en Kulusevski, var väldigt bra. Jag tror man måste ta med sig det, att det har sett så risigt ut tidigare och att man nu liksom fick det att lossna. Det är väl det som bygger ett visst hopp. Sen är det klart att alla famlar man lite efter hamstrå efter en tid i landslaget som varit otroligt bökig och jobbig, och där det har gått så himla himla dåligt som det faktiskt gjort. Det är bara att spola tillbaka tiden till efter vinsten mot Azerbaijan, också med 5-0. Då stod ju alla redo med högaffen. Nu blev det ju ett snack om Jesper Karlsson där, men man var ju inte nöjd med den insatsen. Sverige var ju faktiskt dåliga i den matchen, sen rann det på mot slutet. Men här är ju, som Olof inne på, här var ju faktiskt en bra insats. Och jag tror att vi måste börja starta med bra insatser för att kunna rå på de här lagen och få självförtroende i gruppen. Ja, men så är det ju. För det är ju inte, den tidigare generationen var ju också så här, Larsson och Lustig och Berg och alla. Det var ju ett hårt arbetande landslag som kunde vara nöjda med att rycka 3 poängen och göra det på sitt sätt. Det här landslaget är ju ett mer spelförande landslag. Jag tror att de behöver en bra insats för att kliva ut med självförtroende ikväll. Du, det är också snack nu om Janne, trötthet runt Janne och så vidare. Det finns väl ingen riktig liksom naturlig ersättare till Janne, om man nu skulle, om man liksom börjar tänka, vem är nästa svensk förbundskapten? Och jag går efter devisen, en svensk är svensk förbundskapten i Sverige. Vi håller inte på med norrmän. Nej, jag kan väl hålla med om normen, men Graham Potter tycker jag hade varit intressant. Men det är som, om man backar rätt steg, så är det ju ett helt nytt förbund. Om man tidigare kunde läsa liksom lite av förbundet, så är det ändå så att vi har en ny förbundsordförande, Fredrik Reinfeldt, som inte ens, ja, han är väl snart uppe i ett halvår. Vi har en position som vi aldrig haft tidigare i svensk fotboll, Jens T. Andersson, som är någon slags övergripande landslagschef och är rätt ny på jobbet. Vi har Håkan Sjöstrand, avgående generalsekreterare, som har klamrat sig fast och sitter kvar samtidigt som han letar en ny generalsekreterare. Jag tror att den mixen gör att det är lite svårläst utifrån hur man kommer leta, men jag utgår från att Jens T. Andersson ligger på telefonen till Graham Potter och kanske känner med Kim Bergstrand, Thomas Lagerlöf, vem det nu må vara, finns det några intressanta namn. Jag hade ju gärna sett att man gick till, jag hade gärna velat få in Jonas Thern kring landslaget, och kanske med Olof Mellberg eller med Henrik Larsson, vem han hade funkat bäst med. Men, ja, men storspelare som ändå har gjort någonting på tränarposten. Jag vet ju att Fredrik Ljungberg kanske också är sugen, men jag tycker han har gjort lite för lite som tränare. Henke och Mellberg har ändå gjort någonting, och Thern har stått för en fotboll och ett modernt tänkande som jag tyckte var intressant. Jag hoppas verkligen att Jens Andersson jobbar med telefonen och
känner på folk, vilka som är intresserade. För oavsett om så här vinner de här fyra finalerna eller ej, så kan inte Jan fortsätta efter Tyskland, utan det måste komma in någon ny kraft som kan se på svensk fotboll på ett annat sätt. Jag tror att egentligen tre mästerskapscykler är det som är lagom för ett. För sen blir folk, spelare blir trötta, medier, allmänhet, liknande. Det blir en slags utnötande av varandra. Och jag är inte säker på att alla i spelartruppen tycker att det är kanon med det sättet man har haft under Janne och Peter. Men ja, det är i varje fall de signaler man får, att de kanske ser på fotboll på lite olika sätt. Mm. För jag får ju också känslan av att det finns liksom mandatperioder, som du säger. Det är en cykel när folk, även om alltså, det hade krävt ett mirakel, vi hade lett gruppen, då kanske folk inte hade skrikit Janne åt. Men det känns som att hade vi legat tvåa just nu för Österrike, känns det ändå som att det hade varit... Jag tror inte det. Jag tror att det är resultat. Alltså, att jag tror man får liksom dela upp det. De som är inne i fotbollen, alltså om man tar gruppen spelare och de som är nära, de har ju säkert en trötthet i och med att om man inte blir spelad eller att det är som det är. Men jag tror att den breda massan är ju mer krassa så här, om man tänker, okej, vi är på väg till EM eller VM, då är vi nöjda. Alltså vad mer kan man göra? Men problemet är att det har ju sett så ganska dåligt ut under, alltså att vi har missade mästerskap, alltså vi är inte med Qatar, vi missar det här. Alltså jag tror att det är missarna som gör att det blir tröttheten. Alltså det uppstår inte samma diskussioner runt Peter Gerhardsson, det kommer han kanske in något år senare, men i och med att han levererar resultat så tror jag att folk är ganska nöjda med det. Ja, men där är du ändå nosar på ett mirakel. Alltså jag menar om det går... Nej, men med det jag säger, så länge man levererar resultat... Ja, och där säger jag, hade vi legat tvåa, vilket inte är ett mirakel. Nej. Och ett ish-resultat, då tror jag ändå att folk hade velat ha nytt blod. Någon lite charmigare, någon lite som inte... Alltså... Men jag tror Belgien ser ändå så här, att det är okej att ligga tvåa efter Belgien. Men det är absolut inte att ligga tre efter Österrike. Jag tror att det är den som är, och ett missat mästerskap innan. Alltså jag tror bara läge att vara självkritisk här. Man är nog inte så rationell som man tror. Man vill ha en ny förbundskapten var sjätte år. Jag tror man funkar så. Mm. Som folk. Ja, kanske. Mm. Är det spännande? Jag tänker ju så här också, och nu kommer du säkert börja skratta, Olof, som har grottat med det. Men om man följer Jens T. Andersson, som jag tror kommer ha ganska mycket att säga till om, vad han har liksom för... go to guys runt det hela, så är det ju Jens Gustafsson som han har liksom ringt många gånger, och han har varit U21 en gång i tiden. Dock ett bra jobb, går ju bra i Polen. Men sen så är det... Inte nu. Nej, han är nära för sparken. Han är det. Han är nära för sparken, går jättedåligt. Och det är Europa och så, det är pressat läge för Jens Gustafsson. Och det är jättebra timing, jag höll på att säga. Mm. Och sen så den andra jag funderar på, det är verkligen en långskott. Så här, men jag vet att de har jobbat ihop mycket. Det är Andreas Alm. Som är ju också en förbundsäsk till typet. Och han har varit inne i förbundet och sådär. Så det är de två jag har funderat lite grann på, att de sitter och liksom tittar mot. Sen är det lite grann, om de vill till någonting annat, så finns det Daniel Bäckström, U21. Jag tror inte att, jag personligen skulle inte se det så, men man vet inte om vad som händer inne i bygget. Nu har inte han gjort lysande resultat, men det är väl de som jag har funderat på kring, om man bara ska ta namn ur hatten. Jag tycker ju, ja, fortsätt Olof, vad säger du? Nej, men Daniel Bäckström kan inte tro på en sekund. Nej. Och jag tror att den här nya dynamiken som jag tog upp med Reinfeldt, Jens T, att det gör att det är rätt svårt att analysera. Plus att de är i slutrundan och tar in en ny generalsekreterare. Och det är klart att svensk fotbolls blivande högsta tjänsteman eller måste vara med i den processen. Det kan inte Håkan Sjöstrand styra som ska lämna förbundet, utan... Och det tror jag gör att det är svårläst för oss utifrån vilka de kommer gå på. Det är klart att Jens T. Andersson kanske ringer Andreas Alm i Odense och så. Men han måste bredda den blicken, och det utgår från att han gör. Det är ju hans jobb på något sätt. Och bara flika in det ni pratar om popularitet. Jag menar, när Peter Gerhardsson presenterade VM-truppen var rätt många som tyckte det var en tråkig trupp. Rosa Kafai, alltså... Hade det inte gått bra i Australien, det är rätt snabbt det ändå växer till sig att man inte tycker att det hettar till riktigt. Och jag tror inte att det har varit så mycket dåliga liksom, resultat i landslaget, och att man har känt ett sug efter något nytt som gör att jag tror att rätt många vill se någonting annat. Och en förbundskapten nöts ju också ner. Jag ser på Jan Andersson som var bäst på att hantera media under så många år.
Men sen på slutet har haft det rätt svårt med media och varit lite singslig med liksom överkokningen om Bojan Djordjic som kulmen. Ja, sen så har han ju lackat på Kücükaslan några gånger, men det kan man ju förstå. Det kan man förstå. Ja, så är det. Hör du, om du får ge ett resultat ikväll. Vi håller inte på med något spelsegment nu, så du behöver inte vara orolig. Utan det är bara dina tankar. Ja, jag tror faktiskt ändå Sverige tar det på svallvågorna från Estland. Jag tror inte Österrike är så där jättekaxiga nu när de kommer hit och har sett att Sverige ändå lite vaknat liv. Ja, jag tror faktiskt Sverige tar det. Härligt. Det blir en spännande match och jag hoppas att du får en härlig dag inför den stora matchen ikväll. Tack så mycket för att du var med, Olof. Detsamma, ha det bra. Ha det bra. Hej då. Fan, ändå man får lite råg i ryggen när Olof Lund tror på seger. Han brukar inte tro på segrar, men jag brukar vara den som tror på seger. Mm, du tror alltid på seger. Jag tror på att det är torsk ikväll. Ja. Ja, det är det som är grejen. Det. Ja. Nej, men jag tycker det är helt rätt av Janne som sagt. Jag gillar verkligen startelvan och att han låter den här offensiva kvartetten spela. Och det är en fruktansvärt stark offensiv kvartett. Ja, det är det. Och jag gillar att han sätter skölden på mittfältet. Gustafsson. Jag glömmer alltid om det är Simon eller Samuel. Samuel. Ja. Jag vet ju exakt vem det är, men jag glömmer vad de heter. Samuel Gustafsson. Han kliver in och leker läckra laxen mot Estland. Får väldigt mycket tid. Han är ju jätteduktig, men jag tycker det är rätt att spela Kajust och Albin Ekdal här. För de behöver lite hjälp där bak. Och det är de två bättre på. Och så hoppas jag att de vågar kliva högt. Och sätta press på Österrike. För det är inget fantastiskt landslag vi möter. Nej. Vore så kul också om det lever ner till Belgien. Ja. Till nästa samling. Bara få åka med. Det blir ju förmodligen förlust där också. Jag vet inte, men jag åker gärna ner. Men det hade varit så kul att bara liksom kliva in där, nationalsången, och tro på det. Mm. En sista gång. Vi tar en kort paus. Ja, passer för belgarnas hårda kanter och Österrikes toppform. Som vanligt gäller ingen torsk i Tallinn och sen ny euforisk show i Baku. Då sa de till mig på bänken att när slutsignalen går, då måste vi springa rakt över plan så fort som möjligt. Det kommer hända saker. Udinese 2, Atalanta 2. Ja, men vilken jävla supermatch, jag måste säga. Allvarligt. De där var egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Jag tycker det är provocerande faktiskt med PSG. Där du måste få träff, och det får inte jag. Jag är fast besluten om att vända den här trenden. Frågor? Det kan inte vara så provokativt. Ingen vet någonting, ingen förstår någonting. Exakt. Planen sitter ju inte ihop. Jag köpte den här mattan på Bauhaus. Det är inte vad jag vill att AIK ska vara i kommunikationen utåt. Hur det går? Ja. Ja, vi är tillbaka och här kommer vi med ett avslöjande från Robin Berglund. Vilken process är det som är igång? Det rycks i potter har jag hört. Det rycks i potter. Så här är det. Bomben. Ni vet hur det är i Eurovision när alla länder delar ut högsta poäng till länder som man antagligen har en relation till. Eller står i skuld till. Ni är med mig här? Absolut. Ja. Det är ett ganska roligt system. Också ganska frustrerande system, tänker jag. Men då satt jag och kollade på EM-kvalmatchen här i veckan. Och så började jag tänka så här, vore det inte kul att föra över det till fotbollens värld? Det här med poängsystem, eller att man lägger sig. Och hur skulle det se ut som Sverige fick en EM-kvalgrupp baserad på länder som är piskade att förlora mot oss? Just det. Alltså, du vet, så här, de gillar oss så mycket så att de ska lägga sig. De ligger i skuld. Ja, och grejen är att det handlar mer om så här, att första omgången att man ändå kan spela på lite grann. Eller så är man så här, okej, men fan, vi gillar inte så många i Sverige. Men det är många som gillar oss. Och så tänker man så här att norrmännen då är så här, ja, men Sverige har större chans att vinna EM-guld. Vi lägger oss i matchen mot dem. Alltså att det blir så. Det är ju så det är i Eurovision. Lite grann. Just det. Och det vore rätt liksom, så spännande. För då vet man ju vilka lag som kommer gå vidare. Utifrån vilka som är polare. Och hur många vänorter man har. Exakt. Och så här, jag tänkte att Jonathan Unge som vi gillar.
som är lite orolig för oss för att vi släpper in psykiskt sjuka människor i programmet för att skapa content. Mm. Men det har vi inte gjort den här veckan, och då tänkte vi, då ringer vi upp någon som är frisk. Mm. Nämligen Jonathan Unge. Och nu sitter han på en buss i centrala Malmö med massvis med nazister runt omkring sig. Mm. Och han är väldigt stressad. Men vi ska se om han vågar prata med oss när han sitter på stadsbussen i Malmö. Vi säger så här då, Jonathan Unge, god morgon. Jag hoppas att livet är bra med dig. God morgon, tack. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Vi hör dig. Ja, vad ser vi? Ja, men mitt liv är toppen. Ja. Förutom en tandvärk. Okej, okay, men sånt är jobbigt. Och det är övergående. Men du, det här med... Vi lovar att ta till oss att kritiken från Della Sport som var att vi släppte in psykiskt sjuka människor i programmet. Det var hemskt var det. Det var att lyssna på ett av de där sommarpraten. Aha. Det brukar alltid vara en person som genomlidit någon som fruktansvärt trauma och inte riktigt läkt ännu. Mm. Som SR tvingar att göra ett sommarprat. Mm. Inte så kändes det. Vem hade du i somras som var just den... Var det Ebba Busch eller? Ja, eller min kompis Ahmed. Är det alltid. Han höll på att dö förra året. Och så tvingade då Bibi Röde honom att göra ett sommarprat om det. Han var inte alls läkt i sinnet. Nej. Dramatiserad var han. Det var det. Ja. Hörru du, det är ju så att i fotbollens värld så fattar ju inte vissa länder att man vinner inte mot andra länder. Men i Eurovision så gör man ju det. Man fattar ju hur man ska rösta. Jag tycker till exempel att estländarna visade prov på att vara ett väldigt sympatiskt folk och ett land. Som lät oss vinna med 5-0. Och då tänker jag, det har ju att göra med dels den geografiska närheten. Men också efter, i samband med andra världskriget, så var det rätt många estländare som fick komma hit till Sverige och bo här. Vi tog hand om dem och deras släktingar. Så att, sett ur det perspektivet så kände väl de antagligen att Sverige har gjort gott för oss. Därför får de vinna med 5-0. Ja, men det tror jag det stämmer. Plus jag tror att de har lite dåligt samvete över att den här baltutlämningen blåstes upp till sådana himla... för att det var ju egentligen bara ett gäng nazister vi skickade tillbaka till Stalin. Så var det, ja. Från Malmö. Men det tror jag verkligen att det var någon sorts blandning där av... Jag tror man måste ha en bra blandning av, precis som du säger, att man står i tacksamhetsskuld och också att man känner liksom att man känner skuld för något man har gjort. Mm. Just det. Om du då ska försöka plocka ut utifrån kriterierna länder som antagligen står i skuld till oss eller vi till dem och få fram en drömgrupp i EM, vilken skulle det vara då? Ja. Då skulle jag börja med Ryssland. Som en drömgrupp? Ja, alltså som drömgrupp. Alltså en av de länderna i den här drömgruppen som jag tror borde lägga sig mot oss. Jaha, spännande. Ja, för ett så grundade vi Ryssland då. Genom vår vikingakung Rurik satt ju i Kiev. Och det är liksom, det på något sätt är liksom grunden för Ryssland. Långt innan liksom Ivan den förskräckliga. Och Ryssland påstås ju också komma just från ordet russ. Alltså liksom männen från Roslagen som slog sig ner längs de ryska floderna. Har du någon koppling till Gotlands russ? Det har absolut. Ja. Säkert. Jag kan tänka mig. Det låter rimligt tycker jag. Ja, du kör på det. Ryssland. Precis. Och sen så tror jag också att de mår lite dåligt över att de tog tillbaka Kexholms län. Ja, det har de gjort. Vad vill du? Nej, jag måste tala så högt. Förlåt, min dotter skäms för mig. Jaha, jag tror det var någon random på gatan som gick fram. Någon nazist. Nej, min dotter. Vi har skrivit ett avtal med dem om att Kexholms län då skulle tillhöra oss i all evinnlig tid. Men så tog de tillbaka det. Och ett avtal är ett avtal är ett avtal, som man säger i avtalsrätten. Det tycker jag i alla fall är två bra anledningar till att de ska sluta larva sig. Sen har ju också liksom Ryssland är väl det land som Roxette har skänkt mest glädje till. Just det. Ja, hur tänker de du nu? De är ju opopulära där. Ja, okej.
jag tänker när de gjorde sin världs när de gjorde sin världs comeback turné, ja. då tror jag liksom att det var en spelning i Sverige och så var det 27 i Ryssland. Okej. Okay. Alltså varenda stad över 500 000 hade liksom sett en konsert. Ja, spännande. Mm. Det visste jag inte. Mm. Har vi Ryssland? Ja, då har vi Ryssland. Nu vet ni. Ja. All right, ja. Ryssland är lag 1. Vilket är nästa i drömgruppen? Jag kommer försvinna lite nu här, för jag måste betala för min dotter. Men håll i det bara. Ja. Mm. En sekund. Mm. Nej, det är de... Okej, nummer 2. Då säger jag Norge faktiskt. Nej. Okej, okay. Spännande. Jo. Ett land som vi liksom släppte utan några krusiduller när de ville bli självständiga. Mm. Mm-hmm. Det var ändå tal om att vi skulle liksom sätta soldater på Karl Johan och skjuta tills de skärpte sig. Men det gjorde vi inte. Nej, men vi kan fortfarande göra det. Efter då, det kan vi, absolut. Ja. Och sen så... tror jag att de var lite dåligt över det här faktum att efter då unionsupplösningen så beslöt sig de för att behålla en del grejer. Två mumier till exempel, uh-huh, som vi liksom fick som en union. Två finns i Stockholm, två finns i Oslo. De kommer ju tänka sig att de borde ha lämnat tillbaka liksom. Och sen också att de fick liksom Nobels fredspris. Ja, just det. Den var onödig. Ja. Mm. Väldigt onödig. Mycket onödig. Mm. För det är väldigt sällan man får känslan att norrmän kommer med fred och kärlek. Ja, det är ju våra pengar. Där är vi väldigt tydlig skuld. Ja, men verkligen. Och det är vår olja. Ja, men det är också liksom det absolut största Nobelpriset. Det är nästan det enda Nobelpriset folk känner till. Mm. Alltså utomlands. Mm. Det är ingen som känner till de andra. Det är inte ens liksom litteraturen är någon som har koll på. Har de koll på något så är det liksom fredspriset. Och det har ju bara norrmännen tagit och gjort dem till något sorts ganska liksom vulgär PR-grej som de håller på med. Mm. Bjuder in Will Smith och sådana saker. Så Norge. Sen tycker jag Grekland. Mm. Jag tror att vi har byggt upp väldigt mycket av deras liksom kommunala politiska system. På grund av arbetskraftsinvandringen. Mm. Jag vet inte om ni kommer ihåg det när det var kris i Grekland. Alltså den här riktiga liksom superkrisen. Ja, då de höll på liksom att gå och ta... Var det 60-70-talet när alla greker kom hit, eller? Nej. 2004? Nej, men alltså jag menar 2004 liksom. När de höll den. På liksom att dra ner hela euron liksom. Mm. Ja. Då kunde liksom Sveriges Radio ringa upp till vilken liten stad som helst i Grekland. För borgmästaren kunde alltid svenska. Ja, de hade antagligen bott i Sverige. Det... Ja. Eller haft någon släkting. Precis, eller typ deras farsa alltså, hade typ bott i Sverige och så hade han lärt sig om, och så hade han kommit till Sverige och så hade han lärt sig om det liksom föreningsliv vi har och kommunalstadgar och den så här lilla liksom, jag kan tänka mig liksom att de tre greker som kan stå i kö har lärt sig det här uppe liksom. Så liksom det lilla fungerande liksom den lilla skulle jag säga liksom fungerande liksom politiska och samhällsmässiga liksom organisation som finns i det landet är uppbyggt liksom genom olika ABF-hus och idrottsföreningar som de har lärt sig liksom här uppe. Skulle jag gissa. Mm. För enda anledningen att de fortfarande finns som land är för att vi har skickat ner lite byråkrati helt enkelt. Ja, exakt. Ja. Och turismen då, som vi bidrar till. Ja, den tror jag inte är positiv för dem egentligen. Vi söker för mycket. Vi fick ju ner den där Kalle som knivmördade någon. Nej, exakt. Ja, det var det vi gjorde. Ja. Har de löst den soppan? Jag tror inte man har gjort det. Nej, jag tror inte det. Jag tror han var svinskyldig. Ja. 100% skyldig. Ja. Det såg mig på honom. Ja. Men kallar de deras lagkapten för ombudsman då i Grekland? Ja, det är jag helt övertygad om. Ja. Det är jag helt övertygad om. och sen då, har vi, är det ett land kvar vi tar eller? Ja. Jag för mig att det finns en gammal skröna om att vi fortfarande ligger i krig med San Marino. Det stämmer. Ska berätta vad som är sant med det. Att efter 30-åriga kriget så var det så att det blev ett vapenstillestånd.
Men fredsavtalet skrevs inte under. Så att jag tror, om man ska hårdra det, så ligger vi fortfarande i krig med San Marino. Precis. Precis. Man skulle kunna tänka sig att vi drar ett streck över det där. Om de låter sig förlora. Men samtidigt så känns det tråkigt att ta med San Marino, eftersom det är ett lag som vem som helst kan spöa. Men ska man ta något av typ juggeländerna då? Ja, de har mycket stor skuld till oss. Det har vi både Serbien. Vi fick ju Zlatan. De har redan betalat tillbaka. Ja, vi fick Zlatan, ja. Så det blir snarare att vi måste lägga oss mot dem när vi möter dem. Tack för Zlatan, jag målar för fans för våra avstökat. De kommer bara hämna sig. Det blir svårare. Erik Hemne gör Nations League. Okej, men då tar jag det som faktiskt är producent föreslog, och då tar vi Tyskland helt enkelt. Det kommer ju svida dem att få lägga sig mot oss. Men jag tror liksom att efter liksom andra världskriget, i alla fall en så här 30 år, så tror jag att det var jävligt soft för tyskarna att på semestern kunna dra upp till Sverige och liksom inte vara hatad av... Nej. Utan få mer, vi förstår er. Det var synd att inte lyckades fullt ut. Synnet i Malmö. Vi höll på er. Ja. Vi höll på er så länge det gick. Ja. Sen var vi tvungna att välja sidan. Nu får ni hålla på oss. Ja. Och så har vi tagit hand om den där Sommelat. Så att jag tror liksom att... Det är väl kanske den största chans att de har så pass liksom positiva bild av oss och tacksamhet, skuld mot. Att vi inte höll på och, som John Cleese liksom, och så här, don't mention the war och sånt där skit. Liksom. Nej, vi snackar ju om kriget och vi omfamnar det. Ja. Har inte med byggt upp hela Malmö som en någon form av replika till Berlin 36. Mm. Så att, vi vill ju gärna tro det. Ja, ja precis. Ja. Ja. Eller inte 36, snarare liksom 46. Okay. När det bara hänger lite vimplar sådär som ingen har tagit bort. Ja. Ja, jag fattar. Ja. Nej, men vad härligt. De har faktiskt extremt mycket nazistmemobilia i, vad heter det, på liksom antikvitetsaffären här. Som jag aldrig har sett i Stockholm. Nej. Vad gör det med dig när du ser de här grejerna? Jag köper dem. Faktiskt. Ja, ja. För att jag tycker att det är så en knäpp grej att ha. Ja. Och det är lite av en conversation starter, tycker jag. Ja, men så är det ju. Men du, Jonathan, vad härligt att ha med dig. Det känns ju fantastiskt att du och Chippen varvar i programmet, så att vi inte tröttnar på någon av er. Nej, man gör nämligen lätt det. Ja. Så jag tror det är klokt av er. Ja, men vad trevligt att få talas vid med er. Ja, men vad härligt. Det var fantastiskt att ha med dig. Ha en fantastisk dag nu i ett grått Malmö. Ja, det ska jag ha. Tack så mycket. Ha det gott. Ha det bra. Hej. Hej. Och vi är inte klara här, därför att Robin har ju också då en lista med länder, va? Ja, eller kontra-listan. Ja, kontra, alltså mardrömsgruppen. Ja, där vi... Jag ska bara slänga in en grej, för Jonathan nämnde ju Norge. Mm. Jag skulle säga att de i min värld är ju en mardrömsgrupp, för de fattar ju inte bättre. Det känns som att i alla sporter som de ställer upp mot oss, så visar de ingen tacksamhet. Alla stora företag som är någonting i Norge, allting som de lever utav, som är viktigt och stort. Allting som de älskar med landet. Ja. Kom till när det fortfarande var en union. Ja. Sen har de inte skapat någonting. Du vet, så här, Helle Hansen går nog runt och pratar om. Ja, det skapades innan 1905. Mm. Så att det är liksom... de kommer inte lägga sig från fattan. Nej, de förstår inte hur tacksamma de ska vara över Sverige. Stordalen då, är han också innan 1905? Ja, men det är väl, vad fan, dra igång en hotellkedja kan vem som helst göra. Alltså Ericsson, Spotify, Volvo, Ikea, you name it. Roxette. Mm. Alltså så att, men varje gång vi möts så är de så här, nu ska vi vinna mot Sverige. Då blir man så här, ta det bara lugnt. Alltså, när vi hade dem, vi var VM-kvalet där. Ja, Nations League. Nations League var det. Det gjorde de ju. Ja, vad håller de på med? Mm. Jo, känn in rummet. Ja, eller hur? Lägger. Var tacksamma, kom hit, förlora snyggt, åk hem. Och skicka över Håland. Ja. Eller så kan ni förkämpa om ni skickar över honom. Ja,
Precis. Och hans, titta, och hans över Åland. Ja. Jag låter dig tro det. Ja. Att det har dit, ja. Vad skyldig att du har, ja, just det. Och Tjåland kan de också skicka över, ja, om han precis nu skulle bli något. Ja, men det blir hela släkten. Ja, ta hela jävla släkten med de svenskar. Men skitsamma, nu är det dags för vår mardrömsgrupp. Och då är det alltså i en, där man har ett Eurovision-take på det hela. Där vi känner oss skyldiga och lägga oss. Lägga oss. Svårt att rygga unga här, men jag ska försöka. Du börjar med Ryssland. Mm. Visste ni att det finns en sägen om att Sverige fortfarande ligger i krig med San Marino? Ja, det stämmer. Det har vi lärt oss. Ja, precis. Mm. Jävla oflax. Ja. Båda ni har hittat den också. Mm. Det är ju aldrig kul att ha ett krigshot över sig. Framförallt inte när det är 303 gånger större än en själv. Nej. Så att under den bilan har ju de vilat ganska länge nu. Ja. Och det tror jag har skapat en skräck där som gör att när vi kommer flygande, då har de har ju aldrig vågat. De är säkert jättebra sportligt. Mm. Men de vågar inte vinna mot oss. Så att det vore väl stiligt av oss om vi någon gång, kanske när det är avgjort redan. Alltså när vi redan har gått till VM. Ja, vi ger dem den vinsten. Det här kanske är 2003 eller något, när vi är bra på fotboll. Men då kan vi väl lägga oss en gång så att de får ett mirakel. Mm. Det blir ju ett bragdguld och allting. Ja, det vore ju. Det vore en riktig present till dem. Ja, bör vi skriva under fredsavtalet också? Ja, men då skriver vi under det. Det kan vi ge samma vända på något sätt. Istället för vimpel i bytet där i början. Ja. Här har ni freden. Det här skriver vi under. Ja. Så, kan ni skriva under det? Sen Frankrike. Och det här... Den här känner jag att nu är du kontroversiell. Mm. Det här beror ju mer på att... Ja. Att de fick St. Barts. Nej, utan det är för att av respekt för deras pensionssystem. För det är ju som så att om vi vinner över dem, då riskerar ju de såklart att hamna i kval. Och det är att betecknas som övertid. Och ingen fransk arbetare ska behöva arbeta extra någonsin. Nej, de klarar inte av det. Nej. Och Mbappé fyller 25 i år. Det är 2 år över fransk pensionsgräns. Mm. Ja. Ingen fransk man ska behöva jobba så länge heller. Nej. Så att jag tycker vi lägger oss att de går direkt till VM för att de inte ska bli utbrända. Nej, bra. Det är faktiskt den första riktigt så här, vettiga motiveringen. Som kanske därför Pogba är dopad då. Han. Ja, exakt. Vilka liv han har. Stamceller. Ja, exakt. Att han ska överleva. Nej, men det köper jag. Det är klart att fransmän inte ska jobba. Ukraina. Nej. Jag tycker själv att det är lite futtigt kanske. Alltså det är nej, men alla lägger, de vinner Eurovision bara för att de är alltihopa. Eurovision la ju ribban att det är tydligen okej och visa så här, vi har gjort vårt nu. Ni får vinna mot oss i sång. Ja. Så kommer inte vi skicka JAS-plan sen. Mm. Det var ju det som var stämningen. Det var ju dealen. Ja, men precis att folk säger, nu har jag gjort mitt. Nu kan jag sova med gott samvete. Mm. Om det är okej att låtsas som att de har en bra sång. Då kan vi väl låtsas att Sinchenko är bra på fotboll också. Nej. Alltså nej. Det är stopp nu med alla deras... Så här, ja, det är synd om dem. Vi ska stötta dem i beefen med ja. Liksom det som händer. Men det dansar så mycket på det här sättet. Men det andra. Mm-hmm. Om de nu ställer upp och spelar fotboll, då ska de inte få någon jävla frilej där. Liksom. Nej. Det var ju som när de skulle möta England och engelsmännen och allting. Och du vet, journalister sa så här... Ja, det här är en svår match. Man vill ju inte vinna. Mm. Varför inte det? Nej. Men man vill ju inte ha den matchen. På så vis håller jag ju med. Att det ska bli så här, det är inte stiligt av er att göra 4-0. Det är ju inte Englands fel. Nej. Det är bara lottning. Mm. Ja. Och det är Rysslands fel. Lite Ryssland. Det är ju Rysslands fel. Lite Rysslands fel också. Ja. Så där har vi 3. Och så 1/4 då är det Tyskland. Tyskland? Jesper, du är ju tysk börd lite grann. Mm. Känner du till RSH Awards? Nej. RSH? Ja. Jag kan kolla lite snabbt. Men ni får bara lita på mig då. Ja, ja. Ja. Att instiftades 2023. 12 september. Utan Robin Berglund. Nej, men det delades ut musikpris där. All right. Och specialutmärkelse då. För hela 1990-talets mest spelade låt gick till Kurt Nye Joe med Red. Oj, oj, oj. Tyskland har alltså... Bjärsmus. Just det. Dänga. Men Tyskland, det är alltså den mest spelade låten i Tyskland. Under hela 1990-talet. Ja, det är sjukt. Det är väldigt sjukt. Och men det inte, är väldigt... men inte förvånande. Nej, men är det inte... Rednex är ju svenska då. Ja. Är det inte läge en kollektiv ursäkt?
Ja, du menar för att vi har hjälpt att de rent radiomässigt under alla dessa år. Det är en skräcklåt. Ja, den köper jag. Den köper jag. Den är ju svängig en gång på ett bröllop. Mm. Den är mest... ja, inte ens det längre, va? Nej. Nej, precis. Men det var det. Ja. Men alltså, ni vet själva hur radiodängor, de kan gå en på nerverna. Ja, ja. Kallkosta. Ja. Alltså ett decennium. Så att vi lägger oss den köper jag. Av den anledningen. Jag köper den. Så vi kommer komma sist i den här gruppen. Ja, men det men vi brukar vinner vi den andra gruppen. Ja, just det, precis. Det här får vara Nations League. Ja. Ja, men bra lista. Och bra. Skriver under på det mesta. Frankrike-kopplingen där var lurig, men den... Jag förstod den till slut. Då tror jag att vi har med oss en riktigt, riktigt framgångsrik tränarkarriär. Jag passar på att åka på en minut. Så att jag vet inte där jag kommer att komma in. Ja. Hej då Robin. Vi ses snart. Det är så här att det var ju derby i Stockholm. Och Bayern vann mot Djurgården. Det var sjukt mycket folk på plats. Och som alltid när Bayern vinner så är det Pablo Pinones Arce som är tränare, som coachar laget. Och nu har vi med honom för att prata om derbysegern. 1-0 blev det mot Djurgården i båda matcherna. Och vi säger god morgon, hjärtligt välkommen till Fotbollsmorgon. Pablo Pinones Arce, hur står det till med dig? God morgon, tack så mycket. Vilken introduktion. Nej, det är bra med mig, tack. Lite morgonstress så här i trafiken här i Stockholm, men jag har hunnit lämna av barnen och så att jag var i tid. 12 830 personer på derbyt. Hur stort var det? Fantastiskt. Det är otroligt stort och det riktigt stora i det här att det är ju att det är bara Hammarbyare, tänkte jag säga. Vi har väldigt stort stöd och vi är ju, jag har sagt det tidigare, vi är ju loket i det här med följet som vi har, med den supporterskaran som finns på våra matcher, det stödet. Så det där är vi ju helt unika och det, är liksom, det går ju inte att komma ifrån, det bara är så. Vad är anledningen till att ni vann förutom självmålet då som Djurgården gjorde i den 37:e minuten? Men vad är det som gör att ni är det bättre laget? Det är rätt intressant det där, för man fastnar lätt vid att det var ett självmål. Jag såg att någon annan hade skrivit någonstans, eller jag fick det till mig i alla fall, att det var någon som hade skrivit om att vi ska tacka motståndarna för att vi är med, att vi är med i toppen nu. Och det är ju helt fel analyserat. Då har man inte följt oss någonting, utan vi har ju bara oss själva att tacka att vi är med i toppen av tabellen och där vi kan förhoppningsvis vara med hela vägen in. Så att med det sagt så tycker jag att de stunder där det är ett mer kontrollerat spel så är vi det bättre laget på att kontrollera spelet och kontrollera de olika faserna i spelet. Däremot så gör vi ju ingen bra match om vi ser till vad vi gärna vill göra. Men 1-0, 3 poäng, håller nolla. Så det finns massa andra bitar att ta med oss. Så får vi fortsätta utvärdera och analysera vad vi kan göra bättre till nästa match helt enkelt. Du Pablo, känslan är när man kollar på er verksamhet är att det är väldigt många spelare som utvecklas. Och du har ju spelat många år och även i lag där man ser liksom att spelare inte tar kliv. Vad är det som gör att man helt plötsligt får en verksamhet där alla går framåt? Du kan ju, om du tittar på din karriär, säkert varit med i lag där man känner att vi får inte den här utväxlingen. Men vad är det som gör att man som lag helt plötsligt får det? Att allting kuggar i och över tid som du börjar göra för er nu? Dels har vi identifierat väldigt talangfulla och duktiga fotbollsspelare som är väldigt lojala till det vi vill göra. Jag kan liksom inte annat än att verkligen hylla våra spelare och deras
inställning och vad de gör. Sen så är det ju så att vi behöver ju förutsättningar för att lyckas. Och den miljön vi har lyckats skapa med det typ av spel som jag tror utvecklar laget men också individen allra bäst har vi med oss också. Och ja, klubbens stöd också. Så att vi vet ju vad vi... vad vi gör, hur vi vill göra och har jobbat efter den här planen väldigt noggrant. Och det gäller ju allt från spelare till förutsättningar runt omkring till faciliteterna de vi har. Det handlar om att allt ska ju hänga med i det. Och förhoppningsvis så ser vi att akademin tar just det hela tiden. Det är en del i det här att fortsätta utveckla klubben och få fram egna spelare också. Så att det är många bitar som ska med och där har vi lyckats få med alla. Sen är det ju såklart en fotboll som jag tror på som är väldigt utvecklande. Ni hade ju flera spelare iväg på mästerskapet här nere i Australien och Nya Zeeland. Var det problematiskt att ni tappade spelare i gruppen eller har det boostat laget med tanke på hur bra det gick för dem? Jag kan aldrig se det som problematiskt att man har spelare iväg på olika landslag, olika mästerskap eller landslagssamlingar eller vad det nu kan vara, utan det ser jag som enbart positivt. Det är klart man får en boost utav det. Personligen känner jag en otrolig stolthet över att kunna ha så pass många landslagsaktuella spelare hela tiden. Så att det tyder på, som ni var inne på, en väldigt bra verksamhet hos oss. Skiljer 3 poäng mellan er och Häcken och Linköping 1 poäng efter. Och sen så Piteå på en 4:e plats på 40 poäng då. Häcken leder på 46. Om du börjar blicka då mot slutet utav säsongen och era chanser att ta det här guldet. Hur är känslan? Jag funkar ju inte riktigt sådär. Jo, Pablo, det gör du. Jag kom igen nu. Jag är inte i närheten av att vara där borta. Vi är fortfarande i fasen. Idag har vi faktiskt en ledig dag och jag åker in och ska jobba med just jobba lite mer med derbyt och se hur kom vi in till derbyt? Vad hände veckan innan och de bitarna? Sen, jag måste få stänga den här matchen. Sen så har vi Kalmar borta på lördag och det är mer fokus på dem. När vi väl kommer till de här matcherna som alla andra, gärna media, pratar om ska vara så stora och svåra och allt möjligt hur det byggs upp. Men alltså, det kan vi ta då. Jag lovar, jag är inte där. Jag jobbar inte, så har jag inte gjort. Jag kommer nog aldrig göra. Jag fattar. Jag kan däremot säga att garanterat att ni vinner mot Kalmar på lördag. Jag vill bara flagga för den. Sen blir det säkert lite svårare längre fram. Det kan bli en jäkla... Nu tänker inte Pablo på den matchen, men söndagen den 15 november då är det ju Hammarby-Häcken. Kanske då på Tele2 Arena, eftersom det var där man spelade cupfinalen och att det förväntas vara mycket folk. Ja, det kan bli en riktigt häftig match. Ja, men så långt ska vi inte tänka nu. Nej. Vi kan göra det, men Pablo gör det. Pablo får inte göra det. Nej, exakt. Ni får gärna tänka hur mycket ni vill. Det är väl ert jobb att spekulera och bygga upp och allt möjligt. Vi har lite olika jobb. Ja, jo, så är det ju. Du, vad härligt att ha dig med denna tisdag morgon. Om du är snäll så får du gärna hälsa till Oscar från mig. Det var länge sedan jag såg honom. Det ska jag göra, definitivt. Han blir säkert superglad av det. Ja, ha det gott. Ta det lugnt. Tack så mycket. Ha det bra. Okay. Yes. Hej. Det är sjukt. Rosengård sladdar. Ja, sin åt helvete. Och... Jag har ingenting emot Rosengård, jag har ingenting emot Therese Sjögran eller det de gör och allt fint jobb de har gjort under väldigt många år. Men det är rätt skönt med en annan typ av topp. Alltså det är befriande att ha Linköping tillbaka där uppe. Piteå överraskar ju återigen när lilla stan med de förutsättningarna. Mm. Men det, den försäsongen, att ligga där och göra det de gör är sjukt jävla imponerande. Umeå har blivit Piteå. Ja, typ.
Även fast Umeå ser väl helt okej ut i ettan, va? Jag har inte fullt koll på 100%. Men lite ettan, just. Ja. Men vet du, visst var det i Piteå som Janogy kom upp, va? Vad sa du? Ja, det var det. Det var där man hörde. Ja, Janogy. Mm. Kom från Piteå från början. Så det är coolt. All right. Visst är det så att din lista, du har inga fler listor idag, eller? Jo. Har du en till lista? Nej, jag kan spara den. Nej, nej, den vill jag ha nu. Nu vill jag ha Robins lista. Nu taggar vi till igen då. Ja. Nu är det dags! Fan, förr i tiden var vi taggade inför den här. Du var ju taggad som taggad. Fan. Alltid kom igen taggad. Nu, gäster. Ja, det är gäst, det är listan. Jag är spänd. Nu har jag ingen annan unge som ligger framför och höjer ribban. Precis, höjer ribban för mig här. Nej. Det är en klassisk gottepåse idag. Jag tror vi kan behöva det nu i kvällen. Vi behöver upp med mungiporna. Gusten var inne på intressant i Tutto också. Att vi måste som land skruva om den här inställningen som vi har till olika saker. Vi måste välja glädjen. Ja. Den kollektiva pessimismen är sund på många sätt. Men det får inte slå över till att vi blir. Nu väljer vi glädjen. Ja, vi kan inte bli ryssar. Nej, på alla sätt. Nej, nej. Det finns olika typer av humor. Mm. Mm. Eller hur? Ja, absolut. Man är olika. Ja. Du har Annett. Precis. Ja. Eller Klarinett. Ja, Klarinett. Ja. Fan, vad kul det var. Ja, det var så tyst. Det var väldigt skönt. Ja. Det finns ju en typ av humor som heter synvillor. Va? Mm. Visuella. När någonting ser kul ut. Någonting ser fel ut helt enkelt. Den här studion har ju erbjudit en typ av synvillor som många har, visat oss också. Nämligen att när man sitter här bak så ser det fortfarande ut som att man sitter på en rad. Men man ser väldigt mycket mindre ut. Bäst exemplifierat när, vad heter den ondskans skådespelaren som har varit här? Henrik Lundström. Henrik Lundström satt bredvid Bosse. Vi kan titta på, nu ska vi se här. Ser ni bredvid Bosse där, nere till höger? Hur fruktansvärt liten han ser ut. Ja, verkligen. Det är ju härligt ju. Det ser ut som att det är en televink. Ja, verkligen. Så liten är inte ondskanskådespelaren och så stor är inte Bosse. Nej, kanske jag kan söka den rollen då. Nils Karlsson Pyssling också. Den lilla. Kan jag spela barnroller också? Ja, verkligen. Det är jättebra. Mm. Men det är ju jävla härligt när folk när det ser sjukt ut. Ja. Och det finns ju en liten man i Dortmund som heter Adeyemi. Just det, ni känner till. Det är en liten kvick person. Han har ett förhållande med den schweiziska rapparen Loredana. Jaha. Och det kommer man ju ihåg för att det var ju Björn Borg. Ex, ja, precis. Men hon är tydligen stor då. Sara Larsson följer henne. Jag hade ingen aning om det. Men hon är tydligen känd då. Men kort. Jag tror hon är normal. Mm. Och han är väl lite mindre för att vara kille. Men hon löper en bild på dem. Kolla, jävla hand han har. Ja, jäklar. Den är enorm. Det är något med perspektivet som gör att han ser ut som en gorillaarm. Ja. Men vem är, vem är det som fotar? Ja, det... Det är hon. Men med vad? Ja, med hennes enorma arm. Ja, men så måste den dra liksom en lov runt för att komma... Ja. Alltså... Hon är kanske också lite vanskap. Men vet du vad som blir, som jag har noterat, det är ju att när man ska ta selfie så är det bättre att ta med den här sidan så istället för att vända så. För att om du sätter på 0,5 på den... Ja. Och sen så sträcker man ut och gör en sån här. Så ser ju... Ja, det kommer in. Fan. Så ser min arm blir ju extremt lång. Ja, det blir det. Och det är väl samma här. Ja, jag tror att det kan vara en liknande grej här. Mm. Att det blir. Så är det nog. Ja, det är så groteskt ut. Hon borde ha klickat där i alla fall. Men vad har vi för ålder på de här två då? 23. Ja, 97 år kanske. Ja, men då är de 26. Ja. Men vadå? Vem hade varit ihop med henne? Vad sa du? Vem hade varit ihop med henne? Nej, de två är tillsammans. Ja, men det var någon som hade varit ihop med henne tidigare. Ja, nej. Vi Björn Borgs hette också Lorde Dahl. Jaha, jag tänkte. Jävligt stökigt. Ja, jag trodde hon var väldigt gammal. Men såg inte ut så på bilden. Och, du trodde det var Björn Borgs och Lorde Dana som han var tillsammans med. Helvete vad uf för de här Björn Borg-reklamerna igen nu när de gör reklam för korv. Han har en son. Det är svagt. Varför har de ställt upp? Det måste vara en kompisdeal, va? Snart får vi mycket av grabben också, va? Jag tror också det. Ja. Det blir jag har inget. Inte sett någonting utav det. Det blir inget där. Leo eller Robin Borg? Leo. Leo Borg, ja. Men han Robin är avmyggad. Ja. Men Leo har ju vunnit på Toren nu. Ja. Vadå? Spoj-Toren, ja. Inte ATP-Toren. Jo, 225, alltså 250... 250, eller om det var 125. Alltså det minsta, vet, när... Var det ATP-toren verkligen? Ja, jag ska kolla. Spojtoren tror jag. Ja, jag tror det är Spojtoren.
Han har vunnit en match på den, ja. Nej. Det är inte mer än så. Ja. Det var ju mästerskapssommar. Ja. Det härligt det var att leva i glädjen och att det alltid fanns hopp att leva och sånt där. Det kommer det göra med herrarna också, herregud. Någon gång. Men det hände en grej som jag aldrig har sett i fotbollen förut och som jag tycker tyder på några saker. Dels vilken soft och snabb i hjärnan Nathalie Björn verkar vara. Ja. Och så tycker jag det tyder på bådas... det är en skicklig aktion, men det är också någonting jag aldrig har sett förut. Och det tyder på humor och en härlig vänskap. Det är ingen jättegrej. Det är 2 sekunder. Mm. Men jag tycker vi bara kan få njuta för det, av det igen bara. Ja. Hon bara råkar fånga bollen bortom Nathalie Björns huvud. Ja. Ja, men det finns något där. Absolut, det är charmigt. Ja, tror ni att Hien och Robinson hade valt kramen i det läget? Det skulle de kunna göra. Om de leder och det går bra. Du tror det? Ja. Vilken match var det? Var det mot... Ja, fan, jag hade glömt det. Kan vi se klippet igen? Då hinner vi kanske se det. Det är Australien. Australien är det. Mm. Så det är brottsmatchen. Och där är vi i ledning. Ja. Precis, det är ju lite som Ravellis... Ja, lite så. Ja. Mm. Det är en seger gest. Ja. Man kan verkligen ta sig tiden för det. Och det håller jag med. Man ska inte göra när man ligger under. Gillar du när Ravelli bara hade knytnäven framför ansiktet sådär också? Det är faktiskt svårt för ganska mycket med Ravellis. Alltså så här i efterhand. Mm. Det var inte min typ av För den påminner väldigt mycket om den här swisht som var i tennis smash. Swisht. Är det så? Okej, när han gjorde i strafflängden. Ja, gick så här. Ja, jag fattar. Ja. Okej. Okay. Och smash var tennis-tv-serie som gick där omkring. Ja, men det när det gick några år innan. Ja. Det var ju så där. Man gjorde alla så här swisht. Jag upptäckte ju Ravelli det mästerskapet på grund av min ålder. Jag tror att många i Sverige också gjorde det. Mm. Och där var han ju charmig och bra. Sen finns det väl en historia som kanske inte är lika charmig då. Mm. Nej, han hade ju en vinnarskalle som var rätt stökig. Som togs uttryck på fel sätt. Jag tror att som barn tyckte jag också var kul med en clowngubbe. Ja, ja. Så här. Men så här i efterhand, jag tror att det var så kul idag. Nej, men det var inte. Det man ska veta också. Gå hem hos barnen. Ja, precis. Det som var innan där var ju att innan det mästerskapet så var det ju stora krisrubriker runt målvaktsposten. Mm. Och att han var för svag. Som här då? Ja, visst. Att han är för svag och vi kan inte gå långt med en sån målvakt och så vidare. Sen så får ju han sitt liksom genombrott där. Mm. Alltså att han, inte genombrott, men att han ändå tystar kritikerna. Och sen så... Jag håller med om det. Men ser man, jag har ju mest sett krönikan och lite sammandrag och sånt där. Man gör ju lika många misstag som man gör räddningar. Ravelli ut och missar. Ja, jo. Ja, fast sen så bara... Ja. Men ja. Sen var han var jävligt bra i det mästerskapet. Okay. Ja. Så är det liksom. Ja. Vi går så långt tack vare honom i mångt och mycket. Okej. Okay. Ja, men då reviderar jag det. Ja, men sen så vet jag att som alla rivaler runt omkring så var det att, jag menar, Ravellis relation med Norra Stå till exempel var ju som så här klappkass. Mm. Allt ifrån med bråk och tjafs och alltihopa som var under matcherna. Men sen så tror jag att han gick igång på det. Alltså att han var tvungen att bli, vet så här, galen under matcher liksom. Det kan man ju gilla. Alltså Vamos horunga grejen tycker jag. Jag tycker det är bara positivt. Ja. Hela sådana där. Det är ingenting negativt i det. Jag stör mig bara på clownerierna som kändes forcerade. Jag vet, han hade typ inte kunnat bli uttagen i det om det där vore... Alltså det hade han ju inte om han hade sagt det han sa. Nej. Men framförallt också, det hade varit... med den relationen han hade då till Norra Stå, det hade ju varit en stor del av supportrarna som inte hade önskat det där väldigt framgång. Nej, men så var det ju där och då också. Ja. Alltså, det var ju landskamper och det var... Vad befriande att jag inte var en del av det, utan att jag bara kollade på öppna ögon och gillade Thomas Ravelli. Jag hade ingen aning om det. Men det var ju landskamper när folk, och även då matcher med Blåvitt, när folk kastade saker på honom och det spottades och det var ju sjukt infekterat. Vem är senaste hatade allsvenska fotbollsspelare i landslaget? Det är väl Gary Sundgren är väl mest hatad, ska vi säga, när han kliver in på Ullevi. men Martin Olsson nu då? Men jag tycker alla allsvenska spelare får oftast checkord. Och sen den stora kampanjen var ju, och den var ju rätt Anders smutsig, Kim. Det var ju Anders och Kim kampanjen. Och då var någon i landslaget? Båda var i landslaget. Jo, men i allsvenskan? Vad sa du? Förlåt, min fråga är ju om vilka allsvenska spelare som var hatade i allsvenskan och som därför blev det en kontrovers att de var uttagna i landslaget. Jaha, nej, men då är vi egentligen... Ravelli var vi inte hatad på det sättet. Nej. Alltså om du åkte ner till Öster eller till Göteborg och sådär, så var han ju omtyckt.
Det var inte ett ärkesvin överallt. Nej. Vet så. Det var ingen Oliver Kahn eller du vet så. Det är klart så här, Sebastian Larsson har ju inte varit omtyckt i de andra. Nej, lagen, men det var mer så här, hur han var på planen. Ja. Det var inte saker som han hade sagt. Nej, eller nej. Vet så. Det var ett mer. Men sen så Thomas Ravelli hade också en förmåga att hamna i, alltså vet, för att han var så galen så hamnade han i tjafssituationer på planen vet, med folk och kunde springa och jaga egna försvarare. Och det är klart att det sticker ut. Jag menar, om det hade hänt idag så hade väl antagligen internet gått sönder. Men ja. Om en målvakt jagar en försvarare i 20 meter och skriker så hade det hade inte hanterats nej. Idag liksom. Nej. Så att det var ju en annan värld på det sättet. Nu rider han kamera med Claes Malmberg. Men en näst sista punkten på listan. Här är bara vi har haft några veckor nu av en enorm debatt i svensk fotboll. Jag har inte orkat läsa in mig. Jag bryr mig inte vill så mycket. Hjälp? Ja, men du har åsikten kring det här. Jag respekterar verkligen att många har det. Jag respekterar framförallt om man är involverad i sakfrågan och har avkommor. Men jag vill bara tipsa er som tittar och lyssnar. Precis som att kyrkan kan vara en väg ut. 12-stegsprogrammet kan vara en väg ut ur saker och ting. Jag vill bara informera att det finns en alternativ väg. Man behöver nämligen inte ha väldigt starka åsikter om allt hur svensk barnfotboll ska bedrivas. Nej. Det är jätteskönt och inte ha det. Nej, och det roliga som jag har märkt, om jag ska kasta in där, det var ju att så här, de tar bort serier så blev ju folk skitförbannade och de tror att det är ett hot mot svensk fotboll och så vidare. Och så börjar man läsa liksom lite grann under så inser man att de kommer alltså förbereda för fler matcher per år. Där man kan nivågruppera laget och säga att okej, nu möter vi ett svårt lag, nu möter vi ett lätt lag, nu möter vi mellanlag. Alltså det, man kan verkligen bygga utifrån sitt egna lag. Mm. Det tycker jag är jättebra. Ja. Och sen att det inte finns en tabell, det är ju skitsamma. De ska ju träna nu och utvecklas. Sen att få in att tävla, det måste man ju få in i träning. Det är ju inte bara att det är dags för match och att det står... Sen att lagen står... Nu blev du listad. En expert här ändå. Nej, men jag är ju runt planerna hela tiden. Ja. Alltså för en 8-åring som mina är. De bryr sig inte alls om en jävla tabell. Utan det är ju, de måste ju lära sig att spela fotboll och tävla. Så att det inte finns det. Det är bara vuxna som stör sig på det. Och jag tror att hade jag haft en åsikt hade jag tyckt som du. Det låter rimligt. Men jag har valt... Jag skiter i det. Nej. Jag skiter. Varför, men det blir väldigt... Jag investerar känslor i det. Jag är barn. Och jag fattar inte. Om man inte har barn. Ja. Jag hade inte brytt mig för fem öre. Men folk tror där ute, tror jag, att här förväntas man ha en åsikt. För det kommer med hela åsiktspaketet med 51%-regeln, med VAR, med pyro. Ja, det... Ska man tycka någonting om att det är tävlat för barn? Skit i det. Skit i det. Ja. Och de får jobba med att lösa det här. De har säkert tänkt igenom det. Nej, och det blir liksom ett fel att så här, okej, vi tar bort tabell, då blir det ingen tävling. Fast det är inte det handlar om. Det är ju alltså att om Fred är ute och spelar, du måste förstå honom att han ska först i den hela bollen. Det är en tävling i varje situation. Alltså att man kommer in i det. Och sen att de ska ha kul. Alltså, vet så, det är ju så man utvecklas i allt. Varför går Fred ut och spelar fotboll varje kväll? För att han tycker det är kul. Varför jag har en kompis vars unge ska gå ut och spela basket hela tiden. Maniskt. För att han tycker det är kul. Ja, verkligen. Finns det. Ja. Men det är så här. Så att jag tror att det är snarare det som är. Men sen så innan man börjar med att göra om. Så det största problemet är i så fall utbildning av unga ledare. Alltså vissa distrikt. Plan. Alltså vet så här. Så att folk har någonstans att spela på. Och sen så rent generellt så tror jag så här. Så fort man kommer bort från... Så långt det går, föräldrar, tränare ska vara jättebra liksom. För någonstans är det något barn som har föräldern i laget. Jag tror det kan bli jobbigt efter ett tag. Alltså. Men, nej, det där, jag har inte, det är första gången jag uttalar mig om det här nu. Men jag har ju noterat debatten. Jag har bara satt och skakat på huvudet samtidigt som man har varit ute på matcher. På fältet. Ja. Mm. Jag har nickat här av artighet, men jag har valt att... Jag tänker egentligen så här. Ja, bara men jag vill för min egen skull. Ja, det var bra. Man måste inte alltid bara in huvudet i allt. Nej. Men ett tips då för att du ska så här, ändå ha. Ta motsatt position som jag har. Mm. Så kan vi ha en diskussion i fotbollsmorgon. Om du vill, kör vi det. Eller hur? Du vill ha tabeller. Ja, skytteligor, assistliga. Ja, det ska väl vara någon form av... Du får sluta om du inte kommer upp i ett matchbetyg över 4,6. Mm. Slutligen då. Det är ju skönt. Ja, min tjej sa, har jag sagt det? En gång sa min tjej på fyllan så här. Jag tror att jag inte gillar dig. det var nu senast. Det var nästan ännu värre. Det har vi inte riktigt rätt ut. Det borde vi göra. Ja. Hon sa bara, det är bara slangur henne.
du dansar lite konstigt. Och det var, hon menar ingenting. Och att du alltid har gjort det då, eller? Ja, hon har, men hon menar verkligen ing, men det, jag kan inte röra mig sen dess. Det är ju väldigt svårt att slappna av. Det är ju kämpigt nog. Ja, sån kommentar kan ju bita. Och hon ångrar ju det jättemycket. För det var inte, hon vill inte liksom förstöra mitt festliv. Nej. Men det har hon gjort. Det har hon gjort. Mm. Och det har gjort att tröskeln till första dansen, den är ju alltid störst. Mm. Mellan andra och tredje är det ju nästan ingen alls. Liksom. Och sen så är det ju en horisontell inlärningskurva. Men den har gjort det svårare för mig. Men därför så tycker jag att vi ska uppskatta när det kommer saker som gör att man kan slappna av i andra änden. Mm. Att det finns en sorglig, lång polsk man som inte lyssnar på sin tjej. Nej. Och som bara dansar för att han tycker att det är kul. Nykter. Lewandowski. Ja. Det är sant. Får se. Han gör det jättemycket. Ja. Mm. Ja, det är smärtsamt. Mm. Varför håller han på med sånt där? Han tycker det är jätteroligt. Ja, alltså det är ju... Jag är kluven här. För det är så cringe ju satan. Men dels gör han ju mindre pinsamt för sådana som mig att dansa. För han har ju lagt ribban här. Ja. Han tycker att han är bra också. Ja, och han har, det är något väldigt pappigt över honom. Ja. Även om någon skulle säga att det där är rätt takt. Det är precis det där move som ska gå till. Det skär sig i huvudet. Ja, verkligen. Han är jättestolt över det där. Ja. Jag har sett att han dansar väldigt många gånger. Jättemånga gånger. Och han är så bra på något annat egentligen. Ja. Alltså, det är ju fotboll du ska hålla på med. men han dansar ju aldrig vid mål, va? Det har väl aldrig sett honom göra. Nej, det är faktiskt... Men det är hela honom. Steg. Ja, men tyvärr... Mohamed Bangura som var i AIK och Elfsborg och Celtic. Han är också en dansare. En av AIKs största genom tiderna, säger jag. Ja, det han räddade klubben 2010. Ja. Gjorde Alex Miller också då. Nej. Men var med Bangura eller något. Men han gillar också att dansa, men han har ju liksom ett flow i dansandet. Han kan ju det här. Men det Lewandowski höll på med kändes ju som ett jag vet inte. Men det går inte att luras, även om det är rätt så är det fel. Ja. Du kan inte förmå mig att tycka att det där är att det är smittsamt. Men jag tror inte att du ska tänka att Lewandowski dansar, därför kan jag dansa. Inte det, nej. Nej. Jag tror att du ändå måste känna av med din flickvän hur illa din dans är. Ja. Och tror nog att mitt tips är att du ska sluta dansa. Men de där movesen skulle man kunna lära sig. Ja, men det ska han inte göra. Man kan inte göra det. Men jag vill bara säga så här, för dansa är inte viktigt. Men hennes feedback är ju inte kopplat till mitt TikTok-konto. Det är det som är så intressant, att han väljer att göra det på, han gör den barnsligaste av danser också. Han gör ju som kidsen gör. Jo. Jag dansar ju sent på natten i mörk på en fest. Och då är ju alla värdelösa. Ja. Det är nästan pinsamt att vara bra. Alltså, precis, som att sjunga fint på karaoke. Ja, lite så. Då ska det ju vara full fart, men det är ju samtidigt lika smärtsamt att få höra eller få ta del av det. Nej, jag är helt värdelös. Men jag gör ju som... Du dansar. Jag kan tänka mig att jag och Robin är lika dåliga. Mm. Ja. Och det gör man ju efter några enheter. Jag har ju dansat sambadans. Precis. Ja. Men du borde ju ha mosen. Runt i Europa. Skojar du? Runt om i Europa dansar samba. Ja, just det. Det in på fågeldräkt. Ja. Men det som är så slarvigt av Barcelona är att captionen till den här är så här... Levas moves is even hotter than our third kit. Ja, då blir det ju inget köp. Nej, om tröjan. Men det är ju någon som har uppmuntrat honom till att fortsätta med det här också. Ja. Det är också problematiskt. Lägg av med det där och fortsätt göra mål istället. Sluta. All right, härligt. Har du något mer på... Ja, vi ska väl ta ett spel. Ja, det ska jag. Jag tänkte mer om det fanns mer på listan. Här är jätteroligt för Fabbe. Shit, vad liten han blev. Ja. Ja, den där platsen där jag sitter idag. Ja. Jag är jätteliten idag. Ska vi säga det till alla som tittar och lyssnar att vi gillar ju Fabbe. Det är en favorit. Det är det. Vi gillar honom väldigt mycket. Nej, men så att inte folk tror att vi är lite för stränga mot honom. Jag behöver inte nämna. Nej, men det är så där han går runt på jobbet. Han är liksom lite nedtryckt hela tiden. Mm. Men precis. Vi gillar honom. Lilla hörnan. Vi ska ta titta på en grej bara innan vi går in på och vinna stash. Jag tror jag försöker på stolen. Ni vet att det är bara en spak man lyfter på så här. Ja. Tror att han hittar den. Nej. Han är på rätt sida. Mm. Nu då. Det är som med all teknik. Ja, men det är som jag hörlurarna också. Ja, och nu, där.
Lite högre upp. Där, ja. Oj, vad liten han blir. Ah. Aj. Det ser ut som olika arter. Ja. Och sen ska ju ses att Axel är... Precis. Ja, vi får sätta Axel på den där stolen någon gång. Verkligen. Han måste sitta programledare alltid. Och så sätter vi Bosse där. Ja, det blir en cool duell. Ja. Och så lilla skådespelaren längst framme vid kameran. Ja, exakt. Precis. Han blir en jätte. Ja. All right, nu är det dags för Oddset. Mm. Denna vecka är myggfritt. Eller denna tisdag är myggfritt. Mm. Det uppskattas ibland. Det blir skönt med omväxling. Satan vad med mygg det verkar vara i norra Uppland. Har du sett det som har varit att spela? Nej, men jag har aldrig varit med om så mycket mygg i Stockholmsregionen. Det är helt galet. Mm. Det var mycket mygg där. Är du ute där? Jajamän, där jag bor. Okay. Det är så mycket mygg så att det är sanslöst. All right. Det är ingenting där vi bor ju. Ja. Våra korpenmatcher får man ha munskydd. Mm. Annars så blir du ju mätt av att springa runt med öppen mun. Alltså. Skojar du? Det är med strålkastarljuset på kvällen också. Då hamnar de ju där. Superlebbigt. Ja, man är ju jävligt nöjd med att vara en asfaltsunge. Alltså. Mm. All right, då är det dags för Oddset tillsammans med Hoffis den här veckan. Och det gör vi tillsammans med Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen 18 år, stödlinjen.se om du upplever problem. Och nu går vi all in på EM-kvalet. Sverige mot Österrike. Där kör du 1X2 och att Sverige vinner. Nej, det är bättre att jag får ta det så att det blir aha, rätt. Jag fattar inte. 1X2, ja, då är den redan klar med andra ord. Jag sa en etta där. Ja, men det står 1X2 där nere. Ja, men okej, du tror att jag har spelat... Nej, men det är att man vinner... Alltså, det jag menar var att det är 1X2, alltså en etta, kryss eller tvåa på, och du väljer att Sverige vinner. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Det var det jag menade. Ja, etta. Sverige vinner matchen till 34 gånger pengarna. Mm. Jag har bra känsla och jag väljer glädjen. Jag väljer att tro på det precis som Olof, Gusten och alla utom David då. Mm. Så är det att Sverige ska gå vinnande i den här sidan och att det lever ytterligare en samling till då. Såg bra ut i lördags. Österrike tydligen med lite, men det tyckte jag att man läste sist också om att det är lite bråk i Österrike. Ja. De hade då problem. Blir de ännu bättre. Alltså, det där landslaget, om de slåss i ett omklädningsrum, då mår de som bäst. Ja, så det är ett lag som går igång på att det är bök och stök. Men vi vinner ändå. Mm. Norge, de gör processen kort med Jorgen. Vinner med två bollar, minst. Okay. Minus 1,5. Norge har ju en liten möjlighet att ta sig till EM via... gruppspel, förmodligen kom är det kört. Ja, men Nations League, framförallt. Men då gäller det att bygga upp här. De vann med 6-0 mot Jordanien, men då fick inte Håland spelet. Det kommer han ju få här. Oj. Och det kommer smälla utav bara satan då. Men visst att, håller vi på Jorgen i matchen? Ja. Bortsett från ditt nej, spel. Jag håller på Norge i den här matchen. Bara för att du spelar? Ja, men den borta i kvalet. Det behöver vi ju ha vinsten här. Och sen då? Belgien möter pulveriserade här i lördags, nämligen Estland. Estland. Och Belgien är ju inte klara på något sätt. Det kan vara som så att det behövs lite målskillnad i slutändan också. Man vet inte, men det är nog ett Belgien där många spelare vill kliva fram och göra mål. Jag tänker på Lukaku som har haft det lite kämpigt den senaste tiden. Jag spelar minus 1,5 till halvtid här. Så att Belgien kommer leda med minst två bollar när de kliver in i paus. Jag tror att de gör processen kort med Estland som, ja, de imponerar inte och har läcker och i, ja, ihåliga helt enkelt. Så att den här trippen då spelar vi till 10,20. Så att det är ju en bra lunch borta på ICA. Kanske lilla måltidsdrycken där också då. Ja, det kanske kan bli en... tyvärr så når jag inte upp till en kombucha. Nej, okej. Okay. Men 30. Då får du lägga lite mer insats. Hädisk dryck det där. Kombucha, men, tycker du det på riktigt? Ja, det tycker jag faktiskt. Men man får verkligen tycka olika. Men jag tycker det är riktigt, riktigt lätt. Bland det godaste som finns. Men jag säger verkligen inte emot. Det blev direkt roligt. Men att då måste ju sen Belgien stötta tillbaka lite. Vi fick bara... 1-0 då mot... Ja, men det är Azerbaijan på bortaplan. Nu är det hemma publiken och det är Estland som... jag tyckte de såg bedrövligt. Och just därför också. Ja. Belgien fick ju kritik för den där matchen. Kan ni se att Österrike och Belgien torskar 2 av de 4 som är kvar? Ja, men Österrike kan ju göra det. De kan ju torska ikväll och sen torska mot Belgien. Mm. Mm. Belgien kan ju också torska mot Österrike, men de... Ja, vi behöver vinna med 2-0 ikväll. Helst. Ja. Och sen så, då skulle ett kryss kunna räcka ner i Bryssel om Belgien slår Österrike. Men Belgien har ju faktiskt en tuff uppgift att åka till Ernst Happel och ta 3 poäng. Mm. Skulle det kunna vara så att det är Belgien som chokar och vi, är de som är större chans att ta sig förbi? Ja, men vi kommer ju förmodligen behöva vinna, men åtminstone ta minst en pinne då i Belgien. Och det blir ju svårt såklart. Men med 3 pinnar ikväll... Så kommer vi kliva in i den samlingen. Och om man kollar på schemat, nästa samling då. Då har ju faktiskt Belgien-Österrike på fredagen.
tuff match borta. Möter Sverige på måndag. Sverige har en träningslandskamp. Så Sverige kommer komma utvilade på ett annat sätt till den matchen. Och jag tycker att det är ett Belgien när de... Vi säger att de har haft en generationsväxling. En nödvändig sådan. Men det är också ett Belgien utan De Bruyne. Och det är viktigt. ett tungt tapp. Ja. Och om Lukaku och andra offensiva spelare kan vara lite formsvagare i den här matchen. Trossard får inte den speltid han vill ha i Arsenal. Nej, jag väljer att tro på det här. Jag säger alltid det att mästerskapen är bara en bonus. Det är kvalen. Det är där vi får nerven. Ja. Och jag vill ha nerv när vi åker ner till Bryssel. Där jag antar att matchen spelas i oktober. Just det. Tack för det. Ja, det var jättebra. Och det blev ju imorgon också. 300 program har vi suttit här. Mm. Lite tekniskt strul i början. Men det klarade vi av att hantera också. Får man slänga in att Oddset är en produktfunktion? Det har jag gjort. Har vi gjort det? Ja. Jajamän. Bra. Kan det nog betonas. Mm. Men också intressant att du inte lyssnar på vad jag säger. Men, det var som när du pratade ungdomsfotboll där. Jag bara nickade av artighetsskäl. Jag fattar. Du, hur känns det då, 300 program in? Nej, det känns som att vi fortfarande är i startblocken. Ja, lite så. Femsiffrigt går vi för. Bara början. Är det ju. Okej. Okay. Jag bara, vad är det? Hämta kulramen. Jag bara, 1000? Nej, 10 000. Ja. Nej, men det är klart vi gör det. Och imorgon när vi är tillbaka, då sitter jag här tillsammans med Per Frykebrandt och Elsa Alm. Mm. Onsdagstrion. Ja. Den stökiga. Ja, det är bra. Fotbollsmorgons kobra. Ja, det är verkligen det. Och framförallt så undrar man ju alltid vad Elsa har hittat på. För det finns ingen som lever ett sånt liv i sus och dus som hon gör. Satan vad mycket fester det är, matcher. Ja, olika märkliga mästerskap. Mästerskap. Två nya sedan dess. Ja, eller hur? Det är ju gaffeltruck och så var det någon annan, va? Mm, någon form av drinkmästerskap skulle ha varit på. Ja. Lever livet. Mm. Hon lever livet, så det är så härliga till. Men då är vi tillbaka, och du är tillbaka på torsdag. Jag är tillbaka på fredag. Fredag, och du på torsdag. Fredag. Ni kör fredagar jämt, eller? Jajamän. Det är nya setupen. Mm. All right, vad spännande. Då får ni ha kul på fredag. Det blir. Mm-hmm. Hej då. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik.